Jag vill verkligen önska alla välkomna att titta på vår årsstämmofilm. Det är jag och vår ordförande Lars-Åke som kommer ha en trevlig dialog om föregående års resultat och olika händelser. Ja Vi hade ju verkligen hoppats på att vi skulle kunna träffas fysiskt den här gången efter två digitala stämmor, men när vi fattade beslutet om stämman så så hade vi en del restriktioner i samhället, så det blev då en digital stämma även i år. Men nästa år hoppas vi verkligen att vi kan träffas på riktigt här i Göteborg. Ja, det hade ju varit väldigt trevligt att ha det redan i år, men vi kände att det, nej, det är nog bäst att ta det nästa år. Men då önskar vi alla hjärtligt välkomna till nästa års stämma. Och så får vi göra ett litet samtal kring året som gick. 2021 var ett fantastiskt år resultatmässigt. Förvaltningsresultatet steg med hela 13 procent, såg vi. Hur skulle du vilja beskriva detta starka resultat? Det känns som att alla siffror gick åt rätt håll. Förvaltningsresultatet har ju många olika orsaker. En stark bidragande orsak är ju vår inflyttning i vår nyproduktion som skapar ett, ett, ett bättre och bättre resultat för varje, för varje år. Vi har också lyckats väldigt bra med vår uthyrning. Där vi har omförhandlat en del avtal, men också hyrt ut ut, Så även uthyrningsgraden och uthyrningen har ju gått bra. Sen har vi också haft en låg genomsnittsränta där vi har hållit räntekostnader i schacken Så allt detta, naturligtvis, eh, blir ju ett väldigt positivt i vårt förvaltningsresultat. Men även övriga siffror i resultaträkningen har ju gått eh, vår väg, kan man säga. där Vi har en väldigt stor värdetillväxt eh, under, eh, under 2021 eh, som beror på den starka fastighetsmarknaden, eh, där det är en väldig efterfrågan på på fastigheter, och framförallt bostadsfastigheter bostadsfastigheter. Där har vi ju till med vår, vår filosofi att vi ligger i de absolut populäraste områdena. så att Det har känts väldigt bra när det gäller resultaträkning under föregående år. Så värdeutvecklingen skulle jag säga är den över hela linjen eller någon speciellt område eller segment som sticker ut? Ja, alltså bostäder är ju, det är ju... en... I lite, lite... Vad ska man säga? Osäkrare tider, så är ju de trygga investeringarna att föredra som bostadsfastigheter i bra lägen, är ju en extremt trygg investering. Men även kommersiella fastigheter, då i väldigt bra lägen, har ju haft en positiv värdeutveckling. Så jag vill säga egentligen att vår affärsmodell bygger verkligen för en stark värdeutveckling. Och vakansnivåerna är ju låga och kommit ner ytterligare lite grann under året. Är det något speciellt hyreskontrakt här som sticker ut i storlek under året? Vi har ju som mål för bolaget att hålla ungefär fem procents vakans. Är det så att vi har lägre vakans så kanske vi ska vara lite eh, mer på våra hyresnivåer. Och har vi en högre vakans så kanske vi ska ägna oss mer åt nyuthyrning. Så att 5 då kan också befintliga hyresgäster växa i, i, i sina fastigheter. Så det, det, vi ligger där runt omkring och jag är jättenöjd med det. Sen var det extremt roligt eh, föregående år att bajko satte sig i eh, Entré Kallebäck, eh, vårt stadsutvecklingsområde. Eh, och, eh, dessutom med sitt dotterbolag Cellink eh, som eh, är en, en, en bransch i väldigt Europa som, som kanske kommer bara öka och öka. Eh, så att det var extra roligt. Du nämnde även då att räntan har kommit ner lite grann för oss. Vi jobbar ju mest med traditionell bankfinansiering. Hur tycker du att lånemarknaden ser ut under både 21 och eller hela året, egentligen, 21? Det känns som att vi har väldigt gynnsam finansiering. Vi är väldigt glada över att vi har bankfinansiering eh, absolut majoritet. Det känns väldigt tryggt och det känns också som att bankerna är konkurrensmässiga i sin prissättning. Och vi jobbar då med ränteswappar för att säkra vår ränta över tid. Eh, så att jag känner mig väldigt nöjd med vår finansiering, eh, så som vi har den. Under året har vi också sålt en hel del bostadsfastigheter. Kan du beskriva, Hans, lite grann om bakgrunden till det vad är det är vi har sålt? Vi har gjort många spännande transaktioner. faktiskt, Vi har ju inte varit så transaktionsintensiva under en period. Så för vår del nu var det ganska mycket transaktioner under 2021. Vi har ju sålt två stycken samhällsfastigheter under våren, som var två skolor i Göteborg. Vi har sålt vårt gamla huvudkontor, som vi kände kanske inte är en riktig förvaltningsfastighet, utan mer en unik fastighet som kanske man ska sitta i som egen brukare. Vilket hände, att det var en brukare som köpte den, vilket var väldigt trevligt. Sen stolde vi två stycken större bostadspaket under hösten som det inte blev tillträde förrän strax efter nyår. Och det var ju en bostadsportfölj eh, i Stockholm med lite äldre fastigheter. Eh, som vi Bland annat några hus i Sundbyberg eh, som vi sålde till SBB. som kändes som en väldigt bra enhet nu när vi växer så mycket i Sundbyberg genom Umami där vi har ett av våra stadsutvecklingsprojekt som är väldigt spännande. Och Sen så sålde vi en ny produktion i Tyresö här, också alldeles i slutet av året, som, som då tillträds precis efter nyår. Det var väl de stora sakerna under föregående år. Och det känner jag, vi fick bra värdeutveckling på de här fastigheterna och då kändes det naturligt att ta hem den under föregående år och eh, så att säga, redovisa det i våra siffror. Så det känns, det känns väldigt roligt. Och det var stort intresse? Det var ett enormt intresse. och Vi har ju den förmånen att vi växer med vår nyproduktion hela tiden eh, varje år. Så att vi kan vid vissa tillfällen se på något enskilt bestånd eller så vidare. och ja, ja, Vi sålde också uppe i Uppsala. Ett, ett bestånd som också var nyproducerat. Två fastigheter och ett projekt som håller på att produceras som då kommer tillträdes under nästa år, eller 2023. Som också finslipade vårt bestånd, så att säga. Så man kan säga som säga. Året som gick så har vi gjort små, små detaljer som gör att vår helhet kanske blir än bättre. Så jag känner mig väldigt nöjd med de försäljningar vi har gjort. Och så växer vi ju, som sagt, med vår nyproduktion i bra lägen. Men vi har ju inte bara sålt. Vi har ju faktiskt även köpt en riktigt fin fastighet. Ja, här, det var det. ju en fantastisk ära att få förvärva Handelsbankens regionkontor för västra Sverige på bästa adress i Göteborg. Vi har ju alla våra fastigheter i, CBD, i eh, kommersiella fastigheter i CBD i Göteborg. Och då Att få krydda den här, vår redan fina portfölj med ytterligare en fin fastighet var väldigt roligt. Kan du berätta, har vi några planer redan för den här fastigheten? Eller? Du, vi har precis tillträtt den, så det kanske ja. är lite tidigt att tänka så. Men... Ja, men alltså det, för det första karaktären på fastigheten är att den är lite storskalig, så det finns stora våningsplan. Och det, är en, det är en liten bristvara i Göteborgs innerstad, där många av fastigheterna är lite mindre fastigheter, så det går inte så lätt att få stora sammanhängande ytor. Så det är en väldigt bra komplement till de fastigheterna vi har. Men sedan såklart så har ju den här fastigheten varit bankägd eh, i många, många, många år. Så det kanske inte har varit fastighetsförvaltning som har varit i centrum. Så att jag, vi jobbar tillsammans med banken, till exempel som är huvudhyresgäst, att kanske ytterligare effektivisera sina ytor för att skapa en större effektivitet i hela fastigheten. Men också att vi tillför vår gröna kunskap i fastighetsförvaltning, där vi försöker också att energioptimera till exempel fastigheten. Så att allt sånt arbete är startat, och det hoppas vi att vi ska komma långt med redan under innevarande år. Det låter som att det finns många planer redan nu. Ja, men den, mm. det, det, det finns det. det. är ju en mm. unik fin ja. fastighet, så att det var nära att få köpa den. Verkligen. Ja, De här försäljningarna du just nämnde de har såklart då lett till en, en starkare balansräkning för bolaget. Ja, alltså... Vi hade ju som målsättning för 2021 att från en stark balansräkning stärka den ytterligare. Och detta har vi gjort med ett antal saker som vi jobbat med. Förutom försäljningarna, då, som jag precis pratade om, så var det också våra återköpta aktier eh, som, som, eh, som vi sålde, Lars-Åke. Ja, vi gjorde ju det. och De har ju legat i balansräkningen ett tag. och eh, köptes tillbaka av marknaden för 76 kronor per aktie i snitt. och Det var ju helt rätt när de affärerna är gjorda. Nu så... Som sagt, balansräkning är ju väldigt viktig för styrelsen. och Vi såg då en möjlighet att sälja tillbaka de här aktierna. Och vi fattade beslut om det för ungefär ett år sedan och sålde dem för 127 kronor per aktie. Och de köptes då av ungefär 20 olika institutioner i Sverige och utomlands vilket också har lett till en, en bättre likviditet i aktien. Och totalt sett så gav vi det bolaget knappt 900 miljoner kronor. Och, och Det kan vi bygga många nya lägenheter för. Mm. Och när vi är inne på det här med aktier och så vidare, så har ju eh, också styrelsen en, en tanke kring utdelningen. Ja, vårt utdelningsförslag är ju 20 per aktie, alltså oförändrad utdelning. Och, eh, det är ju väldigt viktigt för styrelsen att hela tiden ha en stark balansräkning. Och, eh, det har vi med oss nu in i det här, samtidigt som vi nu då ska börja arbeta med en ny affärsplan. Och att då ha en stark balansräkning i ryggen är väldigt viktigt för oss. för Det gör att vi då kan förhoppningsvis påvisa en väldigt offensiv och positiv affärsplan. Så det, det har varit viktiga parametrar för oss när vi då föreslår en, en utdelning på 1 ,20. och Precis som föregående år kommer det att delas upp på två olika utdelningstillfällen. Det känns ju väldigt roligt för mig och bolaget att man har sånt förtroende så att man låter oss som bolag få jobba med kapitalet. Och Det känns ju också väldigt roligt för bolaget att vi har kommit så pass långt så att vi ser att affärsplanen ligger inom rimligt avstånd att klara detta. Och då få starta ett arbete kring ny affärsplan. Berätta lite mer om det. Ja, nej, men det var ju en fantastisk avslutning på 2021. Eh, där ju Vi visar ett tillväxt i substansen på drygt 35 kronor per aktie. Och vårt mål är ju då 40 kronor. Styrelsen stod ju egentligen inför tre olika alternativ när vi såg det här. Ett alternativ var ju att vi bara fortsätter den nuvarande affärsplanen. Ett annat alternativ var att vi höjer målet i vår nuvarande affärsplan från de 40 kronorna till något högre belopp. Och ett tredje alternativ var ju helt enkelt att vi påbörjade arbetet att ta fram en ny affärsplan. Och det blev en ganska kort diskussion i styrelsen, för vi alla samlades kring alternativ nummer tre, nämligen att påbörja arbetet med en ny affärsplan. Och det arbetet har redan startat. Och går an till de planerna så hoppas vi kunna presentera och fatta beslut om en ny affärsplan här i slutet av året under kvartal fyra. Och det är ju samtidigt en väldigt utmanande miljö som vi har att arbeta i när det gäller att ta fram en ny affärsplan. Så då är det tryggt att veta att det här är den åttonde i ordningen när det gäller nya affärsplan för bolaget. Och det finns en lång historik och väldigt mycket kompetens att arbeta med affärsplaner, vilket kommer att komma väl till pass, tror jag, nu den här gången. Det känns ju för bolaget och för mig väldigt roligt att få ta tag i en ny affärsplan, även om det är lite turbulent i vår omvärld. Men då vi har ju ändå... Brukar ha den över några år. Så att vi har chans att korrigera saker över åren. Så att, men det känns väldigt roligt att få ta tag i detta. Och jag hoppas att vi ska komma med en affärsplan som styrelsen blir nöjd med så att vi kan presentera den så småningom. Om vi går över och pratar lite om vår nyproduktion, Då så har vi ju knappt 2000 000 lägenheter under produktion. Och under året har vi också flyttat in i väldigt många nya, fina lägenheter. Kan du beskriva lite grann om våra projekt, och vad vi har flyttat in och hur projekten går? Det känns ju väldigt roligt att få jobba. Det är nästan vår största hållbarhetsinsats, att producera nya hem, när efterfrågan är så nästan oändligt stor. Så jag kan få berätta lite grann om dem vi har i Göteborg, till att börja med. Och I Göteborg så har vi två stora stadsutvecklingsområden. Vi har Mönlike där vi har cirka 800 lägenheter att se fram emot. Och så har vi Kallebäck, där det kan bli upp mot 2000 lägenheter. Så det är stora stadsutvecklingsområden. Och I Mölnlycke flyttar vi in i vårt första Kvarteret Rosengången under det gångna året och det är många fler i produktion. Men under förra året så flyttade vi in i 123 lägenheter i kvarteret Rosengången. Så att det är roligt att se denna nya stadsdel växa fram. Och om vi går över till Kallebäck, så var också det första huset färdigställts. som också blev helt inflyttningsklart med 165 lägenheter föregående år. Men vi är delinflyttade. Vi bygger tre stycken stora punkthus längst eh, bak i Kallebäck, eller närmast Delsjöreservatet, kan man också säga. Eh, och där flyttar vi in i ett av de tre husen. Eh, 77 av sammanlagt 270 flyttade vi in under föregående år. Och Det är också här i det här området som Bajko flyttar in. Det är Bajko flyttar in där med både sig och sitt dotterbolag i Entré Kallebäck, som ligger som en fin fasad mot övriga stan. Och även ett väldigt trevligt gym i bottenvåningen. Så det blir en väldigt fin fastighet. Absolut värd att åka ut och titta på om man inte har att göra någonting en söndag. Mm. Mm. Men det kommer ju bli ett väldigt fint område. Det kommer att bli en helt ny stadsdel där med alla lägenheter och även torgbildningar och restauranger och så vidare. Och så vidare. Så att det blir en väldigt fin... Och alldeles ett stenkast därifrån, eh, på gränsen mot Mölndal, ligger ett stort kvarter, i Elisedal, som vi också har byggt under många år, som nu var helt färdigställt med 336 lägenheter i. Eh, som är ett, en stor, eh, fastighet. Alltså det fastighet en stor enhet. Sen dessutom, så i Göteborg, så har vi flyttat in i Majorna, en väldigt populär stadsdel i Göteborg. 138 lägenheter i Godhemsbacke. som är en byggnation där vi rev några gamla industribyggnader som var utkänta och byggde dessa lägenheter som slingrar sig alldeles till berget på ett väldigt fint sätt. Så Det är det vi har flyttat in i Göteborg under det gångna året. Du pratar om, om den här långa kö och den stora efterfrågan. Hur, hur lång är vår kö nu egentligen? På? Alltså nu, nu är vi i princip uppe i 185 000 unika personer som står i vår kö. Och den växer ju för varje dag. Och det, är, det är otroligt vilken ja. bostadsbrist det är. Och det, ibland pratas det ju lite grann om överproduktion. Eh, men jag tror ju att det kan ju bero på olika bidragssystem och så vidare. Att det byggs kanske på ställen som inte har det behovet. Men vi kan ju se i de marknaderna vi ja. råder eh, i. Där är det en enorm brist. Vi hade en inflyttning eh, i Bandhagen nu alldeles nyss där det var över 5 000 sökande till, eh, till de få lägenheterna vi hade att, att erbjuda. Så att Efterfrågan är ju helt enorm. Det var en fin övergång till Stockholm. Nu har vi gått in i Göteborg. Hur, ja, hur ser det ut i Stockholm? I Stockholm ser det också väldigt trevligt ut. Ja. Vi har ju ett stort stadsutvecklingsområde som i, i sin nästan är på väg att starta de sista produktionerna i det. Det är ju Umami i Sundbyberg, där vi har hållit på att verka i många år. Där vi har ett kommersiellt hus i mitten som vi har förädlat och byggt om så det är väldigt moderniserat. Eh, moderniserade kontor och så vidare där. Men vi bygger ju som sagt mycket bostäder, och det kommer ju vara tusen lägenheter cirka som vi har byggt i Umami när det, det är klart. Och nu har vi flyttat in i etappen två i Umami Park i 141 lägenheter. Eh, och i etappen tre har vi flyttat in i 82 av 133 lägenheter. Så vi är fullt på gång där också. så Det, det är stora inflyttningar även där. Mm. Vi har också startat eh, vårt eh, nya stadsutvecklingsområde i Älta, vilket känns väldigt spännande. Men vi har också färdigställt ute i Haninge, Parkstråket 1 och Parkstråket 2. Eh, på 286 lägenheter. Så det, det känns också som en ja. stor byggnation för oss ute i Haninge. Där har vi byggt förut och nu färdigställt detta eh, objekt. Där ligger också Colives eh, första lite större enhet, vilket är också spännande att se följa och se hur det går. Eh, vi har också flyttat in ute i Österåker i 305 lägenheter. Och i Alén nere i Tyresö. Just det. Så att vi har, vi har gjort många inflyttningar ja. i Stockholm under gångna året. Verkligen. Ja. Verkligen. Och Vi har dessutom flyttat in i Uppsala, Just det. i Flanören. 48 lägenheter delinflyttat. Så att det kommer bli 156 till slut, när det är klart. Så vi har, vi har haft ett år med mycket inflyttningar. Det är ju väldigt roligt att kunna se så många människor få sina nya hem och vara med och skapa dessa. Det är en unikt fantastisk känsla att få uppleva det. Nej, men det är ju otroligt många fina projekt ja. äh, som vi jobbar med, har jobbat med och inflyttat och även jobbar med nu. Och det är... Sen är det förhoppningsvis ett antal byggstarter framför oss. också. Det var bara lite spännande att höra. Har du någon sån där... Drömprojekt framför dig, som att det här skulle verkligen vara roligt när vi startar det här? Alltså för mig är det nästan drömmen för varje projekt vi startar. för att Egentligen är ens kall det är ju att, att producera hem till olika människor i olika lägen. Och Det finns ju olika behov beroende på vart man vill flytta och så vidare så vidare. Drömprojektet för mig det är att bara få starta. så att Människor, det, det kan ju ta upp till tio år från det vi har startat projektering eller markinköp till dess man ser en färdig inflyttning. Så det är mycket jobb under många år. Mm. Och då få se när de flyttar in, det är en fantastisk känsla. Så jag har inget enskilt drömprojekt. Sen kan jag tycka det är lite spännande när vi eh, nu ska vi starta ett hus i nyklassicistisk stil. Eh, i eh, Nacka, i Nacka centrum. Eh, det känns ju väldigt spännande, för det blir ju en ny byggform. Fast det är väldigt tillfredsställande att få starta alla produktioner för att, för att hjälpa människor att få ett hem. Mm. Under året så har vi ju jobbat med våra nya klimatmål. Eh, kan du beskriva lite grann hur det arbetet har förlöpt? Eh, det känns ju väldigt i tiden att, att jobba med den typen av frågor. Och, eh, det är naturligtvis en utmaning för alla organisationer att integrera det i sin verksamhet. Men ett, ett, ett mål som jag vill lyfta det är ju våra CO2-utsläpp i vår nyproduktion. Där vi hade som ambition att sänka dem med 10 procent, och vi har redan kommit till 8. Mm. Mm. Och det, det har en väldigt stor betydelse. så att Det känner jag mig extra nöjd med mm. när det gäller vårt hållbarhetsarbete. Det känns lite grann som att hela klimatarbetet håller på att bli en integrerad del av vår dagliga verksamhet. Kan man lite grann beskriva det på det sättet? Ja, det, det är precis så som det känns, faktiskt. För att jag tror att... Om man går några år tillbaka så fick man liksom jobba med medarbetares och kanske samhällets förståelse för det här med hållbarhetsarbetet. Men det känns verkligen nu som att alla har tagit det till sig i sitt arbete, men också privat. Man försöker, även om man inte kan påverka enormt mycket, så allt litet är av godo. som man har liksom integrerat det i sitt sätt att leva. Att försöka hela tiden tänka på en hållbarhetsdimension. Och det märks ju också i sitt arbete här, eh, på sin arbetsplats. Så att jag återigen vill jag rikta ett stort enormt stort tack till alla medarbetare i den entusiasm man också eh, tar sig an de här hållbarhets och klimatmålen. Så att det, det känner jag mig väldigt stolt över. Startade allt det här i samband med att vi blev självförsörjande på el då 2013? tror du. Eller har, är det kanske ännu längre tillbaka i tiden som hållbarhetsarbetet har varit en viktig del i... Vandals utan att vi kanske riktigt har tänkt på det? Ja, men det har säkert en del av förklaringen. Eh, där man på något sätt blev mer och mer medveten om Eh, ja. sin roll i hållbarhetsarbetet. Och vi, vi gjorde ju det för att bli CO2-neutrala, eller nollutsläpp i vår el. och eh, Det känns ju verkligen som att det ligger i tiden idag och Jag är jättestolt över att vi är självförsörjande på energi. Ja. Och nu, med bakgrund till energipriser och annat, så känns det ju också bra att vara Verk. Självförsörjande på energi. Men huvudsaken är ju att vara CO2-neutrala när det ja. gäller energi. Så det är ju säkert en del i allas medvetenhet, det tror jag. Och hur mycket krävs det egentligen för att bli självförsörjande på el för Hur många vindkraftverk har vi? Vi har ju 66 verk. Dock har vi verk i elområde 2, 3 och 4. Och vi har våra fastigheter i elområde 3. Så på sikt kanske vi kommer försöka inrikta oss på att ha våra verk bara i elområde 3 för att då neutralisera den energianvändningen som vi behöver till våra fastigheter att också vi producerar elen i det elområdet, men det är på sikt... Just nu så har vi två, tre och fyra, men huvuddelen i elområde tre. Men vi kommer ändå vara självförsörjande på vi el. Vi kommer vara självförsörjande på el, och mm. vi är ju det på månadsbasis, det. som också är en utmaning. Ja. Så att det krävs då de här drygt 60 verken för att vara det. Just, det. Just det. Är du lite orolig? för Det kostar ganska mycket pengar att ställa om till ett mer hållbart eh, samhälle. Eh, och vi ser ju att det kommer ganska mycket inflation drivet av det här. I, är det någonting vi ska vara oroliga för, tror du? Att det, det blir för kostsamt för både oss och för samhället att göra den här omställningen från fossilt till eh, ett mer hållbart samhälle? Vi ser ju ofta att och får man säga, den typen av kapitalintensiva verksamheter vi sysslar med så är det ju ofta mycket kapitalet som... Kostnaden på kapitalet som styr lite gärna investeringar. Och vi ser ju att eh, både på kapitalmarknaden och hos våra banker så finns det då en, en, eh, en vad ska man säga, lägre kostnad om man har grönt. Eh, och Det är väl någonting som bara kommer öka. Vi har EIB, till exempel, som en stor finansiär som vi aldrig hade fått om inte det om det inte var så att vi producerade våra nybyggnationer gröna. Och Vi har ju som ambition att all nyproduktion ska bli certifierad. Det är vår ambition. Och även jobba med energiförbättringar i befintligt bestånd. Mm. Och jag tror att det är lönsamt, både på kort och framförallt på lång sikt att ställa om till ett grönare fastighetsbestånd. På tal om hållbarhet, måste du måste ändå berätta om Östermalmshallen som ju har plockats ner i Stockholm och befinner sig numera i... Mölnlycke. I Mölnlycke I centrum. Ja, det är ju Sveriges största återbruksprojekt, faktiskt. Så Det, det är ett ja. unikt projekt där också vår Q1-film spelades in som du kan se på samtidigt. Så att, det känns väldigt roligt. Där det har varit ett Sveriges största pussel, helt enkelt, ja. med tusentals bitar som nu står på plats och är... Eh, där det spelas padel för fullt. Wow, vad roligt. Väldigt roligt, faktiskt. Så det känner jag mig väldigt stolt över, det projektet. Faktiskt. Eh, men, Lars-Åke, det hade ja. varit väldigt roligt att höra styrelsen. Hur känns, ja. hur känns styrelsearbetet? Jo, jag har varit på plats nu i två år och jag måste säga att vi har en väldigt välfungerande styrelse med en bra mix av kompetenser och erfarenhet. Och vi är också till antal ganska få i styrelsen, vilket jag verkligen uppskattar. Och inte minst ett år som 2021 när vi då har gjort ett flertal affärer här som du har gått igenom. Och man märker då att det går väldigt fort att komma till beslut när vi är så pass få. Så jag är väldigt nöjd med den styrelse vi har. Och vi har också ett väldigt gott samarbete tycker jag, med er företagsledningen. företagsledningen. Vi har ju under året fått träffa egentligen hela företagsledningen vid flertal tillfällen. Så jag tycker vi har ett gott samarbete med hela ledningsgruppen. Och det är också väldigt roligt att konstatera. Och ni kommer få se oss mycket nu i samband med affärsplanarbetet. Ja, verkligen. verkligen. Så det, ja, det blir väl ett spännande 2022, Hans. Absolut. absolut. Och Det här med affärsplanen ska ju bli väldigt spännande att få, eh, få arbeta med. Och jag vill rikta ett tack till alla mina skickliga, och duktiga och underbara medarbetare. Ni har gjort ett fantastiskt 2021, och 2022 har ju startat med ett fantastiskt engagemang det också. Och med dessa ord så skulle jag vilja att vi tackar för att du tog din tid och lyssnade på vår årsstämmofilm. Och så hoppas vi att vi ska komma tillbaka nästa år live eh, tillsammans, allihopa, som vill komma och titta på oss. Så Tack så hemskt mycket för att du lyssnade på oss.